Anledningen till att man åkte, det var ju att det var arbetslöshet i Kiruna. Och i Sovjet fanns det arbete. Nu 68 år senare gör de om sin resa för att minnas sina barndomsår i ett främmande land. Och då på väggen alldeles innanför skolsalen så hängde en stor tavla av Lenin och en stor tavla av Stalin. Och då fick vi stanna framför deras porträtt och göra honnör då, vet du. Vi som var svenska barn i Sovjetlandet, måndag i ettan. Det var i juni 1931 som de åkte från Kiruna. Men det ståtliga mottagandet förbyttes snart till en verklighet som fick familjerna att återvända till Sverige. Fem nu vuxna barn som var med den gången möter vi på måndag här i ettan. Och imorgon träffar vi de här damerna. Det blir både nära livet och nära döden upplevelse att vara här, det tycker jag. Harriet Andersson, Gunnel Lindblom och Bibi Andersson i en hyllning till regissören Maj Zetterling. Först när jag kom så fick jag närmast en chock, tänkte jag, det är det här hon har slitit ut sig på. Det rör ju upp oerhört mycket. Vi talar ju om så mycket som vi tre inte har talat med varandra om på länge, kanske aldrig. I rollerna tre, lördag klockan 20 i ettan. För 6 år sedan dog skådespelerskan och regissören Maj Zetterling. Men hennes hem står fortfarande orört kvar i södra Frankrike. Klockan 20 imorgon får vi möta de här tre skådespelerskarna och höra vad de minns tillsammans. Och på söndag här i ettan visar vi Maj Zetterlings film Amorosa. En film om Agnes von Krusenstjerna spelad av Stina Ekblad. Stina Ekblad var också en av initiativtagarna till att Shakespeares En midsommarnattsdröm skulle sättas upp av John Caird. Regissören alltså. Hon spelar just nu huvudrollen i den pjäsen som går på Dramaten i Stockholm. Om denna pjäs handlar reportage K ikväll. Direkt följt av kritikerna. Programmet med de vassa tungorna. Därefter en extra nyhetssändning från SVT 24. Först nu alltså reportage K.